Sådär. Hej och hjärtligt varmt välkomna till detta morgonseminarium på Almedalens bästa dag, Moderaternas dag. Varmt välkomna. Jag ska med hjälp av den här panelen presentera mig också Rasmus Törnblom, förbundsordförande för Moderata ungdomsförbundet. Och jag ska med hjälp av vår mycket kompetenta panel fördjupa oss lite grann i och diskutera det nya utanförskapet. För vi ser ju i Sverige nu ett nytt utanförskap växa fram som i huvudsak består av delar av min ungdomsgeneration som kanske inte har fullföljt gymnasieutbildningen, som inte har kommit in på arbetsmarknaden och har stora svårigheter i att göra det. Men också av alla de människorna som har kommit till Sverige de senaste åren och som i Sverige aldrig har satt sin fot på den svenska arbetsmarknaden. Och hur ska man möta det utanförskapet, trycka tillbaka det och se till att Sverige blir ett land där alla människor, såväl min ungdomsgeneration som människor som kommer till Sverige senare i livet, ska få en chans att leva, uppleva möjligheter och bli självständiga i Sverige. Och till min hjälp så har jag Elisabeth Svantesson som är Moderaternas arbetsmarknadspolitiska talesperson. Jag har Nima som är forskare och debattör och mycket kunnig på området. Och samma sak gäller Edvard som dock inte är forskare och debattör utan representerar Svenskt Näringsliv. Jag tänkte att vi gör så att vi börjar med att ni var och en får under 5 minuter beskriva er syn på det nya utanförskapet och vad man behöver börja göra åt det. Elisabeth får börja. Tack så mycket för det. Då vill jag först säga någonting om arbetsmarknaden och ekonomin, hur den förändras. Det gör det ju hela tiden, det är ju ingenting nytt. Men just nu ser vi ju några starka trender. En är ju naturligtvis såklart globaliseringen fortsätter väldigt starkt. Kommer in i en ny våg kan man säga. Vi ser automatisering, digitalisering som påverkar arbetsmarknaden enormt. Och det leder till att många av de nya jobben som har vuxit fram och växer fram, det är jobb som kräver ganska hög utbildning, högkvalificerade personer helt enkelt. De jobben växer till rätt bra. Samtidigt så ser vi att många av de jobb som vi kallar enkla jobb, vad menar vi med det egentligen? Ja, jobb som inte kräver en jättehög utbildning. De behöver inte vara enkla att utföra, vill jag bara tillägga. Men de kräver inte så hög utbildning. De växer också fram. Men de här mellanjobben, de försvinner i väldigt stor utsträckning på grund av digitalisering och automatisering. Det här ställer också nya krav på arbetsmarknaden. För de här jobben som man tidigare hade kanske på Laxå, i ESAB i Laxå. Så här, man hade ganska hyfsad medelutbildning för att sköta en viss maskin eller sådär. Vissa av de jobben försvinner. Och då konkurrerar man med de här personerna då som inte har någon utbildning alls om de här jobben som vi ibland kallar enkla. Så konkurrensen om de så kallade enkla jobben ökar väldigt, väldigt kraftigt. Och mitt i det här då, när arbetsmarknaden förändras så väldigt, så förändras också de som nu söker jobb. Vad de har för bakgrund. På Arbetsförmedlingen säger man att 75% av de som är inskrivna där tillhör en så kallad utsatt grupp. Alltså man har lite svårare helt enkelt att komma in på arbetsmarknaden. Och det ställer ju väldigt stora nya krav på politiken. Vi ser majoriteten av de som är inskrivna på Arbetsförmedlingen nu är utrikesfödda. Majoriteten av de som har försörjningsstöd i kommunerna är utrikesfödda. Även om den gruppen är kanske 17, beror på hur man mäter, men 17%. Så där har vi en enorm utmaning, samtidigt som det som Rasmus sa, unga som inte har gjort klart gymnasieutbildningen också har svårt att ta sig in. Det blir ju någon slags grundbiljett in på arbetsmarknaden, måste åtminstone ha gymnasieutbildning. Vad ska vi göra åt detta? Ja, den som tror att det finns en enda quick fix här, ett Alexanderhugg, den ska man nog inte lyssna på. Det behövs göras väldigt många olika saker. Kort då, jag har bara en minut kvar. Kan vi gå in vidare på det sen? Tre delar. Det ena handlar om att öka kraven på personer att själva också göra sig anställningsbara. Som individ har jag också ett ansvar att göra mig anställningsbar på den här arbetsmarknaden. Det tror jag är väldigt, väldigt viktigt och centralt. Vi vill också ha en utbildningsplikt till exempel som också tvingar människor att ha en viss nivå. Speciellt när det är så många som inte har någon utbildning alls. Det andra handlar om att göra det mer lönsamt att arbeta. Fortsätta med det. Sänka skatten på de lägsta inkomsterna. Men också, som vi presenterade här i veckan, ett bidragstak. Det får aldrig bli mer lönsamt att ta ett försörjningsstöd än att jobba. Det måste alltid löna sig att jobba. Så att hålla nere en del av bidragskostnaderna, fortsätta göra lönsamt. Och till sist, fler vägar in på arbetsmarknaden.
Vi vill se mer av lärlingsanställningar. Jag kan komma in på det sen också. Förenkla lönestöd, reformera arbetsförmedlingen. Det krävs en mängd olika reformer för att den här gruppen som nu har så svårt att ta sig in ska kunna göra det. Och löser vi inte det här, då har vi enorma problem framför oss. Bidragsberoendet är högt nu, men om 5 år kommer det vara mycket, mycket större. Tack så mycket, Elisabeth. Nima, vad säger du? Så jag jobbar med att skriva olika böcker och studier om de här frågorna. Och snart kommer jag ut med en bok i amerikanska valrörelsen som bland annat då berör faktiskt det här med varför nordiska länder klarar integrationen så dåligt och varför invandrarna ganska sällan faktiskt lyckas med den här amerikanska drömmen om social mobilitet i Norden. Men jag tänkte att ni ska slippa det här. Utan jag tar bara en personlig observation. För när jag kom till Sverige själv som flykting så hamnade jag på Slite. Vet ni var Slite är? Ja. Och det är jättefint på sommaren, men det förstod inte vi. För det var kalla trästugor. Det fanns en tv i lägret och det var mörkt och det fanns inget folk. Så vi var förvirrade. Och det jag tycker är lite intressant att jämföra dagens utmaning med den utmaning som Sverige hade sett på 90-talet med integration. Så tyvärr, Sverige är ett land som klarar integrationen ganska dåligt jämfört med andra moderna länder. Men utmaningen finns, men har förändrats. Så på 90-talet, då var det, jag växte med socialbidrag, det var ju verkligen det här, då lönade det sig ganska lite att arbeta. Hade du en familj som kom hit och en förälder kom i arbete och det fanns några barn inblandade, det var väldigt svårt för dem att faktiskt att socialbidrag och sånt skulle, att det skulle vara mer lönsamt att jobba. Nu har vi ändå arbetslinjen, nu har vi reformer på plats och nu har vi en trots allt som en liberal arbetsmarknad lite mer. Så mycket av det här traditionella, det ska löna sig att jobba, det ska löna sig för företagen att anställa, en del av det har blivit bättre. Det är inte bra, men det har blivit bättre. Den utmaningen är klart bättre nu. Men några nya utmaningar har stärkts. Och en av dem är att de som kom till Sverige under 90-talet, 80-talet och däromkring, många var i medelklassen från länder som Iran, Irak, de mer välutbildade länderna i den här regionen. Nu kommer breda grupper, inte bara medelklassen, och nu kommer de dessutom från de länder i regionen som har låg utbildningsnivå. Det är en jättestor skillnad mellan Iran och Irak som har haft en välutbildad elit och Afghanistan och Syrien som har haft låg andel välutbildade. Och dessutom, så jag menar, mycket av det här är ett kunskapsgap. Och den som kan frågan väl vet att redan idag i Sverige, de är utländska ursprung som är välutbildade. Och de har, alltså man mäter vuxnas kunskaper, inte bara examen. Om man mäter kunskap korrekt så finns inte så stor diskriminering. Utan den svensk och den med utländsk ursprung som har ungefär samma kunskapsnivå i praktiken, de har ungefär samma jobb i praktiken. Men kunskapsgapet är stort som vi hör här. Det är den stora utmaningen. Sen finns ju lite andra utmaningar. Till exempel det här med att folk, jag menar, islamska staten, den här extremismen, den fanns ju inte förut. Och jag tror det som är störst utmaning är att utanförskapsområdena har fått mer karaktär än utanförskapsområde. Och skillnaden mellan dem och de här fina medelklassområdena har vuxit. Det är liksom mycket att utmaningen handlar förvisso om att det ska löna sig jobba, det ska löna sig starta företag, anställa. Men mycket mer tidigare en kunskapsutmaning. Så det är jätteviktigt med vuxenutbildning, yrkesutbildningar, välfungerande system. Och det är också väldigt viktigt att motverka de här ni vet, områdena där polisen inte vågar sig in och så. För det geografiska gapet inom städer, mellan städer, den har verkligen vuxit. Och då har det blivit så att de invandrare som integreras och den svenska allmänheten har ju blivit lattedrinkande hipsters. Jag menar, Knivsöder är inte Knivsöder längre. Medan utanförskapsområdena i många fall blivit mer brutala. Så folk rör sig ju knappt mellan dem. Så det är de här två utmaningarna. Kunskap och det här med segregationen inom städer som jag tror vi måste lägga mer fokus på än tidigare för att lyckas med det här. Tack så mycket, Nima. Edvard, tack så mycket. Tack så mycket. Jag vill börja med att gratulera dig, Rasmus, för att du vann Industrintamatchen-priset här tidigare i veckan. Tack så mycket. Väldigt viktigt. Det handlar om industrins konkurrenskraft och där du satte väldigt många frågor rätt. Så att grattis till det.
Jag vill även tacka Moderata ungdomsförbundet för att jag får komma hit. Och jag ser att väldigt många var med även igår på gårdagens mingel. Så jag vill tacka så mycket för det även. Och jag tänkte väl börja så här då på en lördag morgon med att ställa en fråga till publiken. Och det är: vilket land som ni tror kommer vinna fotbolls-EM? Hur många tror Frankrike kommer vinna fotbolls-EM? Okej, det är ganska många. Ja, men det är en relevant fråga och jag kopplar det till det därför att jag har skrivit en rapport här om arbetsmarknad och arbetslöshet och sysselsättning där jag tittat på olika länder som är duktiga på det här med inkluderande arbetsmarknad, arbetslöshet, integration i Europa. Och rapporten har titeln Så vann Tyskland EM-guldet i jobbskapande, som jag släppte här för några veckor sedan och som vi har diskuterat även här i Almedalen. Jag inleder med att säga det här därför att jag tycker att det är viktigt att vi tar in influenser, tar in nya inspirationer, tar in nya länderexempel i diskussionen när vi kommer till olika lösningsförslag för de väldigt angelägna problem som vi har i Sverige och utmaningar som vi ser framför oss. Och från vårt håll, från Svenskt Näringslivs sida, så är vi väldigt angelägna med att säga att Sverige är ett fantastiskt land givetvis. Vi har ett starkt näringsliv, vi har sett en god sysselsättning senaste året. Vi har sett att många entreprenörer har vuxit och tagit steget att starta företag. Men vi ser framöver att vi har stora problem. Vi ser att välståndet per capita kommer sjunka de närmaste åren fram till 2019. Vi ser att redan nästa år så kommer vi se en gradvis ökande arbetslöshet. Vi ser att sysselsättningsgraden kommer sjunka framåt 2019. 1 miljon personer kommer uppbära ersättning eller olika bidrag år 2020 enligt regeringens egna prognoser. Så vi ser att det finns väldigt tydliga problem och jag delar båda debattörernas syn här på ett antal lösningar som måste komma till. Men jag skulle vilja då utifrån den här Tysklandsrapporten, de som har vunnit EM-guldet i jobbskapande, backa bandet och se vad de då gjorde i början på 2000-talet för att kunna komma till bukt med en strukturerad, hård kärna av arbetslöshet som förvisso skiljer sig en del från den svenska arbetslösheten idag. Jag håller med om att i Sverige så har vi en tudelad arbetsmarknad som grundar sig i de utanförskapsområdena som vi har. Att vi ser att utrikesfödda står för en större del. Att vi har långtidsarbetslösa, så kallade NEETs, alltså ungdomar utan varken, som varken arbetar eller studerar. Som är liksom arbetslöshetens hårda kärna. I Tyskland så fanns det också de typerna av problem här. Men de integrerade inte bara förortsproblematiken, så att säga. De integrerade ett helt land, nämligen Östtyskland, in till Tyskland, som hade väldigt bestående problem utav strukturell karaktär. I Tyskland då, under den socialdemokratiska förbundskanslern Gerhard Schröders ledning och under en väldigt reforminriktat 2000-tal, så fokuserade man på 4 områden som jag tycker vi ska prata om här idag. Det första är dynamisk arbetsmarknad. Alltså åtgärder som gjorde att till exempel bemanningsföretag kunde växa väldigt mycket i Tyskland. Man så kallad penetrationsgrad på 2,5%. I Sverige har vi 1,5%. Kan man tycka den här procenten är kanske inte så mycket när man tittar då på andelen sysselsatta, men det skulle i faktiska nummer vara 50 000 bemanningsanställda. De gjorde en del förändringar av anställningsskyddet. Inte jättestora, men av vikt. Nummer 2, reformerad arbetsförmedling, som jag gärna kommer tillbaka till och prata mer om senare i diskussionen. Nummer 3, drivkrafter till jobb, som kanske var de viktigaste förändringarna i att påverka inte bara lönebildningens utveckling utan även sökaktiviteten bland de personerna som uppbar bidrag och ersättning. Nummer 4, fler enklare jobb. Och fler enklare jobb, enligt min uppfattning, har varit så att säga ett genomgående tema under hela Almedalsveckan här, tycker jag. Det har handlat väldigt mycket om andra frågor också, men det har varit genomgående kring integrationsfrågan och enkla jobb. Och då tycker jag att vi bör titta på de länderna som har kunnat utveckla fler enkla jobb. Tyskland är ett, Storbritannien är ett annat. Och där vill jag gärna att komma med mer förslag under diskussionens gång. Tack. Tack så jättemycket. Ni har ju alla problematiserat det här nya utanförskapet väldigt väl.
ni beskriver ett utanförskap som ni tycker, ni är liksom jag överens om beskrivningen utav det, och också ni är också i de stora penseldragen relativt överens om vad som behöver göras. Framförallt en fråga till Nima och Edvard, men Elisabeth ska också givetvis svara. Har de politiska partierna tillräckliga lösningar på det än så länge? Och om de inte har det, vad är det man borde börja med att fokusera på? Det är ett par år kvar till val. Hur, om förhoppningsvis en alliansregering senast 2018 ska kunna tillträda och genomföra reformer för att bryta utanförskapet. Har de förslagen idag, och om de inte har det, vad är det som behövs? Överlag så är det väl så här svenska, överlag, nu är vi hos Moderater, så, men om vi tar helheten. Så svensk politik, jag tycker att många sätt man springer 10-20 år efter bollen. Man försöker fortfarande lösa det här med varför kom inte iranska läkare, varför blev iranska läkare taxichaufförer på 90-talet? Måste validera snabbare. Okej, men det var den stora utmaningen då. Det tar ju, bokstavligt talat tar det 10-20 år innan det sjunker in att nej, men det måste löna sig att arbeta. Ja, det var jättestort problem i 95. Jättestort problem. Så det finns ju väldigt långsam anpassning. Och jag pratade så sent som igår med en socialdemokratisk politiker som gick fram till mig och sa jättebra anförande. Så helt randomly började han berätta för mig att integrationen fungerar jättebra i Göteborgs förorter. Han trodde på det helt. Han trodde verkligen på det. Så nej, överlag om vi tar politiska spektrar, det finns ju vissa som inte alls förstår de här perspektiven. Jag tycker att Moderaterna framförallt kanske har verkligen börjat systematiskt lägga fram väldigt konkreta, pragmatiska förbättringsförslag. Så det finns ju en liksom, nu finns ju en stor kontrast också mellan de som begriper vad man ska göra och de som lever i sin egen lalla värld. Och jag tror också att om man ska vara ännu mer, gå ännu mer på den här nivån, det finns väl de som tänker som Anders Borg, att vi lever i en högkonjunktur nu där vi lånar mycket pengar. Så vad händer med de här utmaningarna om nästa lågkonjunktur, om det blir snart eller? Och de som det har aldrig slagit om att vi måste stärka konkurrenskraften för att klara integrationen, för att klara nästa lågkonjunktur. Så det, gapet har ju vuxit mellan de som har bra förslag och de som inte har det. Och då kanske det är en politisk möjlighet för de som har bra förslag att stärka sig i opinionen. Säger du, Edvard? Jag tycker att problemställningen börjar bli ganska så tydlig, och det börjar bli bland de flesta partier en enighet kring problemställningens art. Jag tycker att det var väldigt tydligt när regeringen själva hade en omstart här för 2 månader sedan, att de fokuserade som ett område att få fram fler enklare jobb. Som ett exempel, att man någonstans accepterar problemställningen. Därför att det är tydligt att vi har i Sverige idag, vi har lägst andel enklare jobb då, vilket har nämnts tidigare här, i EU, vi har högst minimilöner. Och att det har varit då ett strukturellt hinder som någonstans det börjar finnas en enighet kring. Sen tycker jag under hela veckan och under hela våren också att det har kommit flera förslag från olika partier kring hur man ska ta sig an det, så att säga. Men jag tror fortfarande att det finns väldigt stora möjligheter och utrymmen att gå fram tydligare och offensivare också kring de här 4 reformområdena som jag beskrev. Jag tror till exempel inte att det är rimligt, som regeringen har anfört, att lösningen då skulle vara till exempel 5000 beredskapsjobb i statlig sektor. Vi har sett att det varit väldigt svårt att få upp volymer historiskt kring den typen av jobb, och vi har sett att de paradgrenarna som har varit på agendan kring de 32 000 traineejobben, det blev 135, det utlovades 20 000 extra tjänster, det blev 700, 20 000 utbildningskontrakt, det är uppe i 800 i dagsläget. Det har varit stora volymlöften som inte kunnat infrias, och då tror jag att det är viktigare då att man... Vad beror det på? Ja, det beror på att det är svårt att kommendera fram jobb, tror jag, på det sättet. Jag tror att det fortsatt kommer vara det. Och även tidigare regeringar har haft stora problem med den typen av liksom jobblöften på kommando. Jag tror, däremot så välkomnar jag att det har funnits breda överenskommelser som har identifierat, inte minst i migrationsöverenskommelsen.
frågan om att utvidga RUT-tjänsterna till exempel. Det tror vi är ett utmärkt bra förslag. Att försöka vidga yrkesintroduktionsanställningarna. Det tror vi också är en viktig del framåt där det finns en bred enighet. Men jag delar Nimas syn på det hela, att det finns väldigt mycket mer att gå på här. Elisabeth, du har ju varit arbetsmarknadsminister. Har du kommenderat fram några jobb? Nej, jag tror inte. Politiker kan inte kommendera fram jobb, men vi kan försöka underlätta för framväxten av dem. Och är vi då klara med reformer för att liksom kunna möta för att Sverige, för göra det Sverige behöver? Nej, vi har kommit en bit på väg, men vi är inte klara. Det var inte så att vi med partistämman, vi fattade några beslut och sen sitter vi stilla i båten och väntar på ett val. Utan Sverige behöver fler reformer och vi som parti fortsätter att utveckla vår politik och de reformerna. Senast häromdagen kom bidragstaksförslaget. Vi kommer att fortsätta lägga viktiga reformförslag för Sverige. Jag uppskattar, om man säger något positivt om regeringen, att man nu börjar se att det finns problem. För ett år sedan sa statsministern, det är ingen brist på jobb, det är brist på utbildning. Det var bara utbildning som gällde. Och enkla jobb skulle vi som pratar om det som vi kallar enkla jobb, vi blev lite så här, ja, klart förminskade. Nu har regeringen, tror jag, förstått att det kommer behövas en del jobb som inte, alla kommer alltså inte läsa universitetsutbildningar. Men sen krävs det också reformer. Och regeringens då beredskapsjobb, ja men det är såklart, det kan nog bli några stycken. Men det kommer ju inte vara den stora lösningen för den här gruppen, tror jag. Men vi kommer att fortsätta att vara relevanta för att man vinner val, tror jag, om man är relevant. Relevant utifrån dem. Man ser de samhällsutmaningar som finns, alla de problem som finns och har relevanta svar på dem. Ligger Moderaterna och Alliansen i fas? Vi har många reformer, men ligger politikutvecklingsarbetet i fas för att vara redo? Ja, jag tycker att vi fyra nu utvecklar ju på många olika sätt goda liksom, reformförslag. Och det är bra att de skiljer lite. Det är inte så att de drar iväg väldigt mycket, utan det är ju väldigt fokuserat på liksom, hur ska fler få det här första jobbet. Och vi har väldigt mycket, tycker jag, samma problembild, och det är ju väldigt viktigt. Och när det då gifter ihop sig ännu mer inför 2018, så tror jag det kommer bli väldigt, väldigt bra. Vill någon av er säga någonting? Nima? Så okej, jag vill göra en poäng som kanske inte görs så ofta, så man får fram den. Det finns ju det här stora dilemmat, jobben blir mer och mer komplexa. Jag själv har skrivit en bok med Stefan Förster som kommer snart om robotisering och digitalisering och allt det där. Jobben blir snabbt väldigt mer komplexa, vissa menar att hälften av jobben snart försvinner och de blir mer och mer avancerade. Så måste många med låg utbildningsnivå först lära sig svenska och sen komma in på arbetsmarknaden. Det låter lite olösligt. Och då säger många kloka människor enkla tjänstejobb. Men det finns en ytterligare lösning. Och här, låt mig förklara den här lösningen. Så Sverige har en brist på ingenjörer, okej? Okay? Många företag vill växa, men det är svårt att hitta en ingenjör, så det hämmar företagens tillväxt. Det är ju inte jättelätt att ta, om du tar en lågutbildad person från Afghanistan och Syrien och vi ska först lära dig svenska, sen det här, sen ska du gå KTH. Det är svårt. Men, och här är ett stort men, vi har inga gymnasieingenjörer. Vad fan är det? Jo, förr i tiden hade vi gymnasieingenjör, högskoleingenjör och sen riktig ingenjör. Alltså vi hade lägre utbildning till ingenjör. Men ingen ville plugga det, så nu har vi knappt högskoleingenjör eller gymnasieingenjör. Samma med typ sjuksköterskor. Vi hade gymnasiesköterskor, det var väl innan jag liksom hade pluggat, men det fanns i Sverige, sen fanns det liksom lägre sjuksköterska, sen normal sjuksköterska. Förstår ni vad jag menar? De som hade gymnasiekompetens till industrin, till whatever, de har vi inte utbildat. Och de är de största bristjobben enligt Statistiska centralbyrån fram till 2035. Det är kvalificerad personal till vården och industrin och sådär, men på gymnasienivå kvalificerad personal. Och vad som händer i sjukvården, vad händer om vi inte har gymnasiesköterskor? Ja, men sjuksköterskorna måste göra deras jobb. Undersköterskor. Och läkarna måste göra undersköterskornas jobb, etc. Och ingenjörerna idag som vi har brist på måste göra gymnasieingenjörernas jobb, för de har vi inte. Så här finns också en stor möjlighet, för det är flera hundratusen av de här grupperna som Sverige saknar. Man skulle faktiskt kunna ta och rikta in så du får svenska undervisning och du får lära dig bli gymnasieingenjör och sköterska. Där finns en möjlighet att inte bara ha de här enkla jobben utan de här enklare avancerade jobben och faktiskt satsa på att utbilda de nyanlända där i
Och ingen har liksom lyft fram det här, för det kanske är svårare poäng att göra. Men här tror jag det finns en stor möjlighet för Sverige att lyckas med integrationen. Edvard, sen ska jag komma med en ny fråga. Absolut, och det här är ju, det är ju som du nämnde innan också, att det har funnits en diskussion i Sverige kring validering och kompetenskartläggning. Jag googlade på det här för 6 månader sedan och så såg jag en DN debattartikel av Lars Stjernkvist från 1998 om nu ska vi satsa på validering. Så att liksom, det här har varit en, liksom en lång resa. Och nu så, utav, det har varit många ansträngningar kring den här frågan. Nuvarande regering har ett snabbspårsinitiativ till exempel, som jag tror är ganska så lovvärt. Alltså det handlar om att, då, att myndigheter snabbare då snabbar på handläggningar. Vi ser att Socialstyrelsen har snabbat på handläggningar kring läkare och den typen av kompetenser som du efterfrågar här då. Men, och jag tror det är bra, flera av våra medlemsorganisationer är aktiva i de här diskussionerna som är då på trepartsnivå kring validering. Men samtidigt så tycker jag att det är viktigt att ha förväntningarna rätt här på hur stort kan det här bli så att säga. I dagsläget så är det 1700 personer involverade här. Om man tittar på då liksom själva branschkategorin då, branschvalidering, så är det 4% utav dem, så det är 70 individer. Det handlar om ungefär 50 kockar, kanske upp mot 20-30 slaktare. Det finns en del lärare och så vidare, några hundra där. Så att jag tycker att det här är lovvärt, men vi måste också se att jag tror det behövs mer utav både också att säga. Vi kan inte bara gå på det spåret heller, utan då måste vi också se till att vi har andra typer utav branscher som kan växa till, som kan erbjuda den här typen av vad som då kallas för mer enklare då vardagsjobb, kallar vi det på svensk näringsliv. Och det är vad man har sett i länder som Tyskland till exempel, som har gjort ganska genomgripande strukturreformer, att konsekvensen av det de efterföljande åren var att du fick en delvis större lönespridning, vilket var en effekt av det, dock inte en förändring i ekonomisk ojämlikhet. Alltså Gini-koefficienten förändrades inte märkbart i Tyskland. Skillnaden mellan de olika disponibla hushållen, alltså inkomsterna, ökade inte särskilt mycket på grund av skatteförändringar och sådana saker som man fick till. Så att jag tror att man måste se till att personalintensiva branscher överlag får möjlighet att växa, anställa. Det kan handla om personalintensiva branscher i handeln, hotell, restaurang, rutbranscherna, vårdoms, den typen av breda reformer som gör att du kan få en framväxt av den typen av personalintensiva jobb. Jag släpper in både Elisabeth och Nima. Lite kort inlägg, så kommer en ny fråga sen. Väldigt kort. Jag tror absolut utbildning är otroligt centralt. Och en nyckel framöver är att göra saker mer parallellt. Det börjar kommunen att göra mer nu, för att förstå att det här kan inte ta hur många år som helst. När man läser SFI kan man samtidigt alltså läsa en vuxenutbildning. Jag har besökt flera ställen där man läser både till undersköterska och SFI samtidigt. Man kan alltså göra vissa saker på sitt eget modersmål från början. Man behöver inte kunna svenska perfekt för att läsa en undersköterskeutbildning. Så slå ihop det här. Om du är kommunpolitiker, okej, jag måste till att ni syr ihop sådana program. Det kommer att förkorta tiden och ger mycket mer motiverade SFI-elever, kan jag lova. För det behövs undersköterskor till exempel. Det behövs många andra yrken också. Mycket av det kan man göra på kommunal nivå. Nima? Jag vill bara poängtera det här. Precis. Stefan Löfven tror att vi validerar existerande utbildningar för vi jättemånga ingenjörer. Stämmer inte, som du säger. Vad jag menar är att det är många som kanske läser en kort arméutbildning i Syrien och lär sig lite mekanik. Så vad jag menar är att man tar den personen under 3-4 år från en person lär sig svenska och blir gymnasieingenjör. Gymnasieindustriarbetare. Och så nöjer man sig. Man bara, okej, det får räcka ut på arbetsmarknaden. Och det är det som missas i debatten, för det finns enorm efterfrågan på det. Och det är det, just att vi har brist på de här enklare kvalificerade jobben, det är egentligen räddningen i hur vi klarar teknologiskiftet och integrationen samtidigt. Ni har varit inne på det tidigare. Regeringens prognoser pekar på att 1 miljon människor kommer vara beroende av bidrag 2020. Samtidigt så pekar ju liknande siffror på att nära hälften kommer att ta 7-8 nästan ett decennium innan de får sitt första jobb i Sverige, av de som kom som flyktingar förra året. Jag såg också siffror på att på 15 år så är det bara en tredjedel som har kommit till egen försörjning. Och det finns inget Alexanderhugg, men vad skulle ni säga är den viktigaste, eller vilka är de viktigaste lösningarna för att faktiskt
få ut människor snabbare på arbetsmarknaden och bort från utanförskap. Elisabeth kan få börja. Jag sa tre saker från början. Den sista saken jag sa var fler vägar till jobb. Och det handlar ju om att korta vägen in i jobb men också ha fler typer av anställningsformer. Någonting som Tyskland har gjort och som de har i sin historia, de har sitt DNA på arbetsmarknaden, det är ju lärlingsanställningar. Vi kan aldrig kopiera Tyskland för vi är i Sverige. Men vi måste se till att man kan lära sig jobbet på jobbet, att man både utbildar sig och jobbar samtidigt. Det är ett väldigt bra sätt. Både att komma in i svenska liksom på arbetsmarknaden, lära sig språk och utbilda sig till exempel då för en nyanländ. Det är viktigt, men vi ska inte förminska och alltså man måste förstå att betydelsen av också att våra system uppmuntrar att man alltid tar ett jobb före ett bidrag. Det är också väldigt centralt. Men när man är ny, då är det till exempel lärlingsanställningar. Det är till exempel att förkorta de här vägarna. När man kommer till kommunen och arbetsförmedlingen, att man förkortar vägen. Både pluggar och svenska och en utbildning samtidigt. Så korta yrkesutbildningar. Tredje sak som jag inte har sagt. Förändra Arbetsförmedlingens arbetsmarknadsutbildningar. 1,8 miljarder per år går till ganska meningslösa arbetsmarknadsutbildningar. Det är förfärligt. De ska vara korta yrkesutbildningar som man gör tillsammans med arbetsgivarna. Så det finns en anställning på andra sidan också. En väldigt viktig del. Nima? Ja, man lyssnar på de här två smarta människorna vid sidan med så hör man ju nästan allting. Dynamisk arbetsmarknad, lär av Tyskland, jättebra grejer. Korta yrkesutbildningar, konkurrensutsatta utvärderade utbildningar, inte de här nonsensgrejerna ibland myndigheterna håller på med. En grej dock som är lite ny. Jag skrev en rapport för Handelskammaren som fick bra medial uppmärksamhet och till och med lite politisk uppmärksamhet. Där så det finns en fråga, det här är om företagande, men företagande kopplat till jobb, som Alliansen missade när ni hade makten 8 år tidigare. För om man läser Globaliseringsrådets rapporter, ni vet, de är jättemånga sidor. En fråga missade man. Låt mig ta den frågan. Det är en fråga som påverkar företagandet och de företag som skapar jobben. Vet ni vad det är som Alliansen missade förra, när det var alla de här åren? Brottslighet, trygghet. Så det är ju så, det finns mycket forskning och det finns också sunt förnuft. Att i stor utsträckning så påverkas företagen i Sverige av olika nivåer av brottslighet. Och det är många, många, många företag i Sverige som påverkas av det. Det är faktiskt större andel företag i Sverige än andra moderna ekonomier som drabbas av kriminalitet. Vi har inte lika mycket maffian går och skjuter dem. Det är inte lika allvarligt, men det är många som påverkas. Och visst, det är allt från bluffakturor till den anställde tar med sig pennor hem. Men sen finns ju det här utpressningar och du har en liten kiosk, någon går och krossar glasfönstret. Hela din marginal för 3 månader är borta för det kostar dig liksom 30 000 att lägga ett nytt. Att skapa större trygghet, att städa upp torg i utanförskapsområden. Att faktiskt se till att det inte är så att ungdomar kastar sten mot blåljuspersonal. Det låter ju som en trygghetsfråga. Det man glömt i Sverige, det här är en jobbskaparfråga. För gör man Husby eller någon annan torg tryggare? Ja, det blir mer shopping, det blir mer butiker. Butiksägarna behöver inte lägga sina pengar för att betala gängen eller vandalismen. Det blir fler jobb. Och det blir dessutom en mycket bred effekt att de unga som går i skolan där, istället för att se vandalism när de går till skolan, ser de att det funkar bra, folk har jobb. Så säger de, okej, då ska jag plugga och få det här jobbet. Det finns en fråga som man inte driver till Sverige är, skapar vi mer trygghet på plats, givetvis utanförskapsområden, så får vi fler småföretag som växer, får vi fler jobb. Tack, Nima. Edvard? Nej, jag tänkte knyta an mer till utbildningsfrågan som Elisabeth lyfte om arbetsmarknadsutbildningen och så vidare. Och Nimas bok då, som jag varmt kan rekommendera också, Miljonprogram för kunskap, där du diskuterar de här frågorna mer ingående, tycker jag också är intressant. Alltså jag tycker att det finns en enorm förbättringspotential som vi har resonerat kring utbildningsprogrammen. Alltså idag har vi Arbetsförmedlingen då, som du känner till Malta va, Nima? Känner du till det landet? Okej. Okay. AFs budget är ju liksom större än ett land som Maltas totala BNP. Alltså det är snart upp mot 80-90 miljarder kronor. Och du ser inte bara arbetsmarknadsutbildningen som finns där, utan även någonting som heter förberedande utbildning. Kommer nästan upp mot 40 000 personer som går den inom ett antal år. Du ser en rad olika praktikprograminsatser kopplat till språk och så vidare som finns där. Och parallellt med det här så har vi då kommunerna, vi har SFI-delen, vi har yrkeshögskola, vi har liksom yrkesvux-delen.
Du har liksom en rad olika utbildningsprogram här som, där jag kan se att det finns ordentliga överlappningar och att det finns ineffektiviteter. Och då tycker jag man kan möjligtvis då titta på resultatstyrningen utifrån komplexiteten när de här olika systemen ska in i varandra. Men jag tycker det är väldigt centralt att vi på riktigt går in i de här systemen och får till en större resultatstyrning. Vilket du nämner i din bok också. Det har funnits en del förslag här senaste tiden som jag tycker varit intressanta. Moderaterna hade en reformgrupp för en vecka sedan kring någon form av avdragstänk kring alltså individen själv ska kunna då bygga på utbildning. Det tycker jag är en väldigt viktig fråga att kunna ta med sig för att också få en större legitimitet kring enkla jobb. För att jag delar ju din syn på det här att om en person kommer in i ett enkelt jobb är det viktigt också att man ser till då att man kan bygga på successivt med utbildning för att ta sig därifrån så att säga, eller ta sig därifrån, det är inte så, men alltså att man kan se en större social rörlighet därifrån. Det tycker jag är viktigt. Men då så måste vi in här på de här frågorna kring Arbetsförmedlingens roll, och där tror jag att andra länder har faktiskt mycket att komma med. Och även om det har varit en fråga som varit het under lång tid kring AFs framtida utformning, så finns det ett enormt förbättringspotential, tror jag. Både kring kostnadseffektiviteten, kring resurserna som tilldelas, kring programmens ineffektivitet, kring det faktum att de har lägst förtroendet av samtliga myndigheter i hela Sverige. Och även om de då själva gör nu en så kallad förnyelseresa internt, så kvarstår faktum att resurserna bara ökar och ökar för varje år som går och att vi ser ganska lite output. Och det här tycker jag är en relevant fråga som Elisabeth då lyfter fram kring arbetsmarknadsutbildningen. Nu tänkte jag gå vidare till nästa fråga. Och jag inser att när jag formulerade den här frågan då tyckte jag att bidragsdebatten i Sverige var alldeles för avstannad, alldeles för tyst. 1 miljon människor kommer 2020 vara beroende av bidrag. Det pratas inte så mycket om det, och jag tyckte inte att de politiska partierna, framförallt partierna i Alliansen, hade tillräckligt mycket mod att faktiskt adressera den här frågan. Hur ska man liksom bryta det här bidragsberoendet som håller på att växa fram allt mer kraftfullt i Sverige? Men nu är ju läget annorlunda. Jag tycker att det förslag som Moderaterna i förrgår presenterade om att införa ett bidragstak var väldigt välkommet. Så jag skulle vilja dels att Elisabeth berätta lite mer om förslaget. Svara på frågan, hur modigt är det här förslaget i den politiska debatten? Och har ni haft någon kontakt med de andra allianspartierna? Hur ser de på det? Och sen skulle jag vilja höra Nima och Edvard kommentera detta också. Hur modigt det är, det får någon annan säga. Men jag tror att det är väldigt nödvändigt. Vi har ju en diskussion om både hur vi ska bryta bidragsberoende och få ner kostnader såklart, men också att människor ska ta sig från bidrag till arbete. Vi diskuterar ju också kostnader på migrationsområdet och integrationsområdet. När man har ett tillfälligt uppehållstillstånd till exempel, är det självklart att man ska kvalificera sig in till alla välfärdstjänster. Det här är nödvändiga diskussioner att ta eftersom liksom, kostnaderna ökar och utanförskapet ökar. Och jag tror att det är väldigt nödvändigt. Det är intressant att se att Socialdemokraterna inte har, vad jag har sett, svarat alls på vår, liksom, vår diskussion om bidragstak. Vi tror att det här behöver utredas, men att det ska vara tydligt att man ska inte kunna i försörjningsstöd och etableringsersättning. Om man studerar det här, det finns på vår hemsida om ni vill detaljstudera. Alltså, olika typer av stöd kan staplas. Så i vissa fall så innebär det att familjer kan få väldigt stora liksom, summor i förhållande faktiskt till att jobba. Det lönar sig bättre att inte jobba än att jobba. Så kan vi inte ha det. Det är liksom inte bra drivkraft. För oss är det centralt. Och jag har fått få reaktioner som sagt från regeringen. De får ju svara för sig. Men i allianspartierna pågår olika typer av diskussioner hur man kan både öka jobben och hur man kan göra mer lönsamt att jobba. Så jag tror att det är viktigt för Sverige helt enkelt att vi har lagt fram det här förslaget. Nödvändigt. Nima och Edvard. Jag tror att det finns stora potential vad gäller att öka drivkrafterna fortsatt i Sverige, och jag tror att det här är ett förslag som går i rätt riktning för att göra det. Vi har sett andra länder som har gjort motsvarande delar. I Storbritannien har man gjort något som heter Universal Credit. Om Tyskland då är etta i arbetslöshetstalet och vann EM-guldet, så har Storbritannien tog hem silvret. Så att liksom,
Du har sett ett antal reformer även i Storbritannien på det här området som jag tycker är väldigt intressanta, som har skett under de senaste 5-6 åren, som ligger i linje med ungefär vad Moderaterna nu har föreslagit, som har haft de effekterna som jag tror man vill uppnå här. Sen så tror jag att det finns andra delar som man behöver komplettera framöver också. Och det handlar om kontrollfunktionen och frågorna kring lämpligt arbete i vissa ersättningssystem. Alltså vi har ju medlemsföretag som vill anställa och som har haft kontakt med till exempel Arbetsförmedlingen och som har då haft ett rekryteringsförfarande. Ett bemanningsföretag här, gymnasiebemanningsföretag i Stockholm till exempel, där, för att ta ett exempel, där du hade då 20 personer skulle komma på ett rekryteringsmöte, det dyker inte upp en enda person. Det var en artikel nu i Expressen för en månad sedan, ett städföretag som skulle anställa, hade också då ett antal vakanser. Det var ett antal personer som skulle dyka upp, 10-20 personer, dyker upp några få. Det finns för många sådana berättelser just nu när vi är ute och träffar våra medlemsföretag som jag tror man måste ta på allvar. Och då kommer man ner då till det här med, ja, det är väldigt tekniskt, men det är liksom stå till arbetsmarknadens förfogande. Lämpligt arbete kallar man det för då i A-kassasystemet, aktivitetsstöd och etableringsersättningen. Där tror jag att det finns möjligheter att se över vissa av de delarna, hur det fungerar. Och jag vet att tidigare regeringar har gjort vissa förändringar, bland annat ett förslag 2012 som implementerades kring aktivitetsrapporter, kring en åtgärdstrappa och så vidare. Jag tror det finns skäl att se över de delarna också för att komplettera just ersättningssystemens drivkrafter. Även behöver man se över då vad gäller försörjningsstödet som jag tror är en, liksom ett viktigt reformområde. Så tror jag att man måste se över tidigare reformer också kring jobbstimulans och så vidare. Hur har de fallit ut så att säga? För att det här ska bli bättre och tydligare jobbinriktat. Det är ju lätt att se det så här, att det här med att liksom vilja göra bidrag mindre lönsamt arbete, eller tvärtom kanske mer sympatiskt. Att det är, men det är bra för ekonomin, men det är liksom, man är elak. Jag tror en viktig poäng, jag själv som växte upp med socialbidragsberoende, det är väldigt otäckt. När bidragsberoende sätter sig i familjer, och framförallt när det sätter sig i så här, majoriteten av familjerna, ofta med utländsk ursprung, men det kan också vara Norrland där alla blir arbetslösa. Det är väldigt otäcka effekter det har på samhället. Jag har en antologi i en bok som kommer ut i internationellt, jag tror i USA några veckor tror jag, som där sammanfattar den nya forskningslitteraturen om bidragsberoende. För nu finns det en forskningslitteratur som knivskarpt identifierar ni vet orsak och verkan. Och då vet vi från studier i de nordiska länderna att det är så, nu vet vi bortom tvivel, att om man har för generös välfärd och fångar in dig som förälder i bidragsberoende, då ökar risken att dina barn också är socialbidragstagare. Medan om man, det här är från Norge till exempel, men om man säger nej men kom igen, du ska inte ha det här bidraget faktiskt. Då ökar chansen att dina barn, nästa generation, försörjer sig själva istället för att leva bidrag. Så det finns ett mänskligt argument också för att det ska löna sig mer än att leva bidrag. Sen är det förstås så, om det är några väldigt så här super onda människor. Det är klart, man kan inte bara hålla på att sänka bidragen. Det finns ju många smarta sätt dock att se till att arbetet konsekvent lönar sig mer än bidrag. Och jag tror man måste sätta det mänskliga här. Och så vi gör inte det bara för att vi vill spara pengar, för vi moderater gillar pengar. Utan det är otäckt när hela familjer och gemenskaper hamnar i socialbidragsberoende eller andra former av bidragsberoende. Det är på ett mänskligt sätt ansvarsfullt att liksom inte göra det, just för att vi vet att det går från en generation till nästa generation. Tack så mycket. Sista frågan innan jag tänker att jag öppnar upp för era eventuella frågor. Vi har pratat mycket om det nya utanförskapet nu, och just Nima pratade precis om socialbidragsberoende och hur det riskerar att sätta sig i generationer.
Givet de prognoserna som nu finns så kommer det dröja länge innan de människorna som har kommit till Sverige sent i livet under de senaste åren och den del av min ungdomsgeneration som inte har gymnasieutbildning innan de kommer komma in på arbetsmarknaden. Och jag tror att det gör någonting ganska allvarligt med människor när man går sysslolös väldigt länge. Jag kan bara ta mig själv som exempel. När jag tittar på min framtid på 10-15 års sikt så ser jag att man kommer göra en massa saker. Jag kommer nog göra klart min utbildning, jag kommer säkert flytta ihop med någon, jag kommer skaffa barn, bilda familj, göra utlandsresor, bli vuxen. Samtidigt så är det ju så att många av de som har kommit till Sverige de senaste åren är ungefär i min ålder. Och för de väntar de här 10-15 åren i utanförskap. Och då blir min fråga helt enkelt, är det inte bråttom att göra någonting? Har Moderaterna och Alliansen tid att vänta på att Stefan Löfven ska försöka få tummen ur? Har vi tid att vänta på nästa val eller kommer Moderaterna och Alliansen eller borde Moderaterna och Alliansen försöka göra någonting åt detta nu? Vem vill börja svara? Jag kan börja, Rasmus. Vår uppgift är ju såklart att ta fram bäst förslag för Sverige. Vi ska också komma ihåg att vi redan under de här åren har påverkat regeringen i ganska stor utsträckning. Till exempel genom den överenskommelsen gjorde i oktober. Och vi har absolut inte, för de här människornas skull, har inte Sverige råd att vänta. Nu sker ju inte saker per automatik. Och det är därför det är bråttom med reformer. Men jag är på riktigt allvarligt oroad om regeringen inte liksom utvecklar och tar till sig av det vi nu gör. Därför att om det nu tar 8 år innan ens hälften har kommit arbete och vi vet att har kommit 250 000 människor på 2 år. Alla kommer inte stanna, men många kommer göra det. Deras anhöriga kommer också de närmaste 2 åren i väldigt stor utsträckning. Då har vi en gigantisk utmaning om vi inte förändrar politiken rejält. Då kommer inte några fåtal snabbspår att räcka. Och några beredskapsjobb i staten. Så man måste ta de här greppen som vi nu pratar om. De här grundläggande liksom, strukturella greppen. Plus såklart, vi har inte sagt så mycket om det nu. Men fortsätta att utveckla en politik så att man faktiskt vill starta företag och driva företag i Sverige. Att anställa en person till. Det är liksom där som jobbskapandet finns. Och det är otroligt centralt de närmaste åren. Och vår uppgift är att vara en konstruktiv opposition. Vi är alltså inte bara en gnällig opposition som vaknar varje morgon och tänker att nu ska vi gnälla på regeringen, utan vi är konstruktiva, vi utvecklar, vi tar fram nya reformer för att göra Sverige bättre. Och regeringen är varmt välkomna att ta del och se vad vi gör. Men de har ett större underlag i riksdagen, så är det. Men vi kommer att driva och lägga fram våra förslag och hoppas att fler röstar på dem. Utmärkt. Nima Edvardsen. Så jag kan ju inte avgöra det här. Alltså, frågan lät ju, ska vi Moderaterna avsätta regeringen nu? Lite, det kan jag inte. Jag vet inte. Men bara ta Edvards rapport om Tyskland. Bara den här rapporten vi har här. Men väldigt mycket av de reformer behöver göras står här. Och det är inte någon vansinnig idé han kom på. Det är vad Tyskland har gjort. Vi vet vad de har gjort. Så jag skulle verkligen vilja att man laddar med väldigt konkreta reformer. Jag vet inte om ni gör det, kanske delvis. Ha lite som en skuggregering. Ha reformerna redo att gå ut när nästa val är färdigt. Jag misstänker att Moderaterna kommer ha statsministern då. Posten då. Så jag tycker ju att, för det tar ju tid att göra reformer och Sverige är ibland jättelångsamt. Jag menar, regeringen nu, det är bara en utredning och så kanske vi gör något om 5 år. Det vore väldigt skönt om Moderaterna tog de här reformerna, den här rapporten och vuxenutbildning och lite liknande och verkligen konkretisera det och dela upp det. Dela upp menar jag att så att man delar upp det så att man kan göra en del av reformen om man behöver politiskt förhandla för att man inte har en majoritetsregering. Och är helt redo att inför nästa val bara bang, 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 genomföra pragmatiska, välbehövda reformer. Inte superextrema, men de behövs ju egentligen inte heller. Realistiskt genomförbara reformer. Skjuta iväg en reformagenda. För när någonsin har allmänheten i Sverige varit så villiga att acceptera en massa reformer samtidigt för att man ser att någonting behöver förbättras. Så det är ju ett läge, precis som det var ett läge för Tyskland som vi hörde när de skulle integrera Östtyskland, så insåg ju folk att något måste hända här. Så finns ju guldläge för konstruktiva reformer och det räcker ju egentligen om ni gör dem direkt för nästa val, men kan ni göra dem tidigare så shoot. Edvard. Ja, vi ska inte från vår sida recensera liksom, formerna i riksdagen och så vidare. Men jag kan konstatera att på kort sikt så finns det en del angelägna delar där man som aktiv opposition, hos Moderaterna, aktiv opposition kan gå in och påverka givetvis. Och det finns en del delar kring etableringen här och nu för nyanlända. Kring som, nu ska vara jättetekniskt då, men som samordningsnummer
ID, AT-UND, alltså massvis av ganska byråkratiska detaljer som måste skyndas på. Som gör att asylsökande kan jobba snabbare. För nu ser vi att det är väldigt många handläggningstider och att tiden i passivitet är väldigt förödande för de personerna. Och när vi då ser att det finns ett väldigt stort intresse bland jobbskaparna, företagen, att anställa vissa delar här då, tillsammans med utbildning och den här typen av resultatstyrning som vi har pratat om, då tror jag att det är en viktig del. En annan sak är att man ska ju, tror jag också, markera tydligt kring en del förslag som kommer nu som går i motsatt riktning mot det som vi har pratat om här idag. Till exempel sjukskatten är ju en sådan, där det finns en riksdagsmajoritet faktiskt mot ett sådant förslag. Och sjukskatten är då sjuklöneansvar efter 90 dagar. Som jag tror påverkar inte bara sjukskrivningarna som vi nu ser ute i kommunerna och landstingen och så vidare, men det kommer ju öka trösklarna för alla grupper, inklusive de nyanlända som har varit då föremål för vår diskussion här idag. Så på kort sikt så tror jag att det är viktigt att man nyttjar det tillfället och gör skillnad där. Och sen på längre sikt så delar jag båda debattörernas åsikt här om att ha ett offensivt reformprogram. Strukturerat reformprogram, och då tycker jag att absolut Tyskland kan vara ett föregångsexempel i hur du strukturerar det, så att säga. Alltså de hade ju en ganska offensiv reformagenda som de gick till val på, fick mandat för och därefter då genomdrev på de här fyra delarna som jag nämnde. Det finns mer att läsa i rapporten, men alltså de här fyra delarna är väldigt viktiga för att man ska kunna hantera det. Tack så jättemycket, panelen. Jag tycker att vi ger panelen en stor och varm applåd. Och om någon har någon fråga så finns det en mikrofon som kommer här. Vi ska se om den funkade. Nej, jag var inte. Prova nu. Paula Hammerskog heter jag, kommunikationsdirektör på Academedia som är Sveriges största utbildningsföretag. För 3 månader sedan så anordnade vi en sån här rekryteringsträff som du pratar om. Vi sökte kockar, ekonomer, vaktmästare, städare och i första hand lärare. Jag var där för att skriva om det till vår webb och det kom så otroligt mycket folk till Arbetsförmedlingen i Solna så att jag satte mig på en stol vid ett skrivbord, satte upp en skylt bakom mig där stor kommunikation och fick 6 ansökningar från nyanlända till kommunikationsavdelningen. Ryggmärgsreflekten var ju att säga nej. Jag menar, vad ska jag med någon som, alltså vad ska en person som talar somaliska göra hos oss? Hala, som pratar perfekt arabiska, lite engelska och ingen svenska, jobbar nu på Academedia. Hon översätter vår webb från svenska till arabiska. Vad jag vill säga med det här är att jag tror att vi kan hitta mängder med hyggligt kvalificerade jobb till många fler än vad vi tror, bara vi försöker. Och frågan är, vilket ansvar tycker ni att företagen ska ta? Jag låter Elisabeth börja och sen får Svenskt Näringsliv svara. Jag blev väldigt glad när jag hörde det du och ni gjorde. Därför att såklart att arbetsgivarna har en otroligt stor roll att spela. Och jag önskar, man kan inte tvinga arbetsgivare, att man skulle öppna ögonen och se mycket av den kompetens som faktiskt kommer in just nu. Det kommer in otroligt många kompetenta personer som kan bidra direkt. Och till olika delar. I ditt fall just andra språkkunskaper. Ibland är vi så fokuserade på det svenska språket som det vore det största världsspråket. Liksom så. Svenska är otroligt viktigt att lära sig, inte att uttala om det. Men det finns ju vissa andra jobb man faktiskt inte just när man börjar jobba behöver så bra svenska. Men att se kompetensen. Jag hoppas att fler ser den möjligheten och öppnar den dörren. Därför att allt handlar absolut inte om politik här. Utan det handlar också om att se de möjligheter som finns med människor som är här. Edvard. Ja. Jag tycker den här veckan har illustrerat hur många goda exempel som finns bland Svenskt Näringslivs medlemsföretag på det här området. Jag nämnde Snabbspår som en del där flera av våra medlemsorganisationer är aktiva i de diskussionerna och väldigt konstruktiva i de delarna. Vi ser när vi tittar på nystartsjobben till exempel, som är kanske den mest effektiva åtgärden som faktiskt finns i Arbetsförmedlingens program, så är det privata företag som är jobbskaparna som bidrar även där. Det finns massvis med goda exempel ute i Sverige
bland jobbskapare som på det sättet bidrar till en bättre integration. Och det är självklart att den bilden måste fram ännu tydligare. Det tycker jag också. Men idag har vi diskuterat de delarna som rör utanförskap. Jag tror att man måste både kunna visa på positiva exempel där Academedia har gått före och även kunna visa på de utmaningarna och de problemområden som finns. Så att vi får en konstruktiv diskussion där vi, våra medlemsföretag kan fortsätta aktivt bidra och där vi som organisation också kan vara konstruktiva och bidra till en debatt som gör att ännu fler entreprenörer vågar ta steget, ännu fler kommer in på våra livskraftiga företag. Det är viktigt för konkurrenskraften och det är viktigt för vårt välstånd ytterst. Och nu kommer den sista frågan. Varsågod. Hej, jag heter Kristina Bremer. Det är egentligen ingen fråga därför att jag är här dels som mamma till två barn som är vuxna som befinner sig utanförskap av olika anledningar. Men där jag också vill påpeka att man faktiskt borde uppmuntra mer att man, de som har förmåga att ta initiativ, att påskynda den här processen att komma ut i arbete. Faktiskt kan man finna gehör både hos Arbetsförmedling, Försäkringskassa och så vidare. För det har jag upptäckt när det gäller mina barn. Det ena är ett praktiskt barn utan, de är vuxna bägge två, utan någon utbildning. Den andra har en yrkesutbildning och akademiska studier men befinner sig utanförskap därför att hon inte orkar. Det är det ena. Det andra är att jag också arbetar för en småföretagarorganisation. Och jag pratar alltså med tusentals små företagare, mycket små företagare. Och jag har hittat två olika kategorier. Den ena är de som absolut inte törs vill befatta sig med de som befinner sig i utanförskap. Det är för jobbigt, det är för mycket risker. De har inte tid och ork, det kostar för mycket pengar, de får ingen stöd och så vidare. Det andra är de som är precis tvärsom, som är inte vad man ger för akademiken, men som är små enskilda. En är pensionär. Han har själv gått till en flyktingförläggning. Han har en entreprenörsfirma, jobbar med trädgårdssaker och sådana saker. Han har alltså anställt tre stycken personer från den här flyktingförläggningen. Med olika religion, det var han noga med att påpeka, han är pensionär fel. Med olika religion, men de funkar jättebra tillsammans. Det funkar så bra tillsammans. Och han uppmanar alltså flera företagare att ta det här initiativet. Nästa sen som jag vill också nämna, det är en annan företagare som tycker att också kommunerna ska gå direkt till de här flyktingförläggningarna och plocka den kompetensen som finns därför att den finns där. Så det finns utrymme för att uppmuntra små människor också att ta stora initiativ. Det var vad jag ville säga. Tack så jättemycket. Och med de orden så tänker jag att vi återigen tackar panelen. Ni ska få blommor. Oj, oj, oj. Som tack för ert deltagande. Tack Elisabeth. Tack Nima. Tack Edvard. Tack så jättemycket allihopa för att ni kom och lyssnade. Trevlig dag i Almedalen.